fan har du varit? Hos Anders. Fan, är du bög eller? Träningen går före allt. Det var fan sista gången du var sån här jävla Andreas eller vad fan han heter. Jag skiter i den jävla hockeyn! Jag skiter i dig! Är det så här det ska vara? Hur ska jag göra? Är det det här jag vill? Fan vad många pils jag rackade. Du ser så cool lite. Bara vi ser dig då igen. Kom igen nu. Jag trodde inte du skulle komma. Jag är inte rädd längre. Kom nu, man. Träningen börjar snart. Kom igen då! Johan! Kom tillbaka då! Det fanns något väntat på dig! Helvete! Du har inte missat längre!